Nu ska vi prata veckans sportsnackisar med Patrik Ekvall som står så redo här. Tjena Patrik. Hej, god morgon. Hur är läget? Jag är lite förkyld. En mansförkylning, du vet, det är jobbiga saker. Ja, ja, men, ja. Du är på gränsen till död. Ja, ja. Men och efter, att hört, ja, jag ska stå. Efter att ha hört Monikas berättelse här så är det lite förmätet att ens prata om en liten förkylning. Ja, jo, så är det ju. Men du kan ta lite svartkål här om du vill. Ja, det är nyttigt. Du, vi ska snacka sportsnackisar här. Vi ska börja med veckans sömnpiller. Det måste vara fotboll för att något... Det är inte jag som är otobiken. Jag trodde det. Jag utgår från att ni tänker på EM-kvalmatchen. Ja, var det så illa? Jag tyckte nej, inte jag det vet, var så illa. Jag vet nej, inte. Men jag tycker fotboll generellt kan vara lite sömnpiller. Ja. Om du frågar mig som är en hockeytjej. Nej, men jag tyckte inte det var så illa. Det handlar lite om vad man går in i. Vi får liksom rätta mun efter matsäck här. Vi har spelat 6 stycken viktiga matcher i landskamper under hela året. Vi har vunnit en mot Estland. Vi har det vi har. Vi har en stor världsstjärna som alla känner till. Men han var skadad, han var inte med. Vi hade andra problem. Så att, jag tyckte ändå det var okej. Vi var en straff från att vinna mot Ryssland som var i VM. Så att, jag menar, jag tyckte ändå det var okej. Sen kanske inte det var en festföreställning. Men ett fyrverkeri, det var det inte. Men jag tyckte det var okej med den här poängen. Jag vet inte riktigt vad man ska förvänta sig om man ska vara helt ärlig. Man tar liksom vad man har lite grann och just nu så är det på något sätt mellannivå med men det var lite skador. Zlatan var borta och Albin Ekdal var borta. Vad betyder det liksom? Hur viktig är Zlatan för? Ja, han är förstås viktig eftersom han är en av världens bästa fotbollsspelare. Och det vore lite löjligt att säga att vi klarar oss bra utan honom. Så som läget just nu så är han väldigt viktig. I den här typen av match så skulle han säkert kunna avgöra den om han hade varit i form. Sen så finns det ju en debatt som handlar om ska vi klara oss utan Zlatan när han är borta. Ja, men den får vi väl ta då. Det kan säkert lösa sig. Nu spelade vi ändå 1-1 mot Ryssland som sagt, som är topprankat i gruppen. För visst så spelar vi på hemmaplan utan Zlatan, men det var väl bra nog. Albin då? Ekdal, hur viktig är han? Ja, han har ju visat sig genom den här säsongen ett annat, att han har liksom slagit igenom i landslaget. Att han ändå fyller en väldigt stark funktion i det här landslaget. Det är en helt annan typ av spelare som säkert hade varit viktig mot Ryssland. Men som hans ersättare, Jimmy Durmaz, var ju bäst i det svenska laget. Ja. Så att, menar, då... Skön personlighet. Ja, jag gillar honom. Han är härlig. Ja. Så att det jämnar liksom ut sig. Nu spelar Albin Ekdal högst sannolikt ikväll. Så jag möter ju Liechtenstein ikväll. Just det. Hur går? Ja, men inte Zlatan. Han kanske inte spelar. Nej, det såg inte så bra ut. Han haltade lite så. Ja. Nej, men kanske inte. Nej, men då är Ekdal. Vad spännande. Hur går det mot Liechtenstein då? Det kan väl vara... Vi förlorar med 4-0. Nej, det gör vi inte. Alltså, Liechtenstein är ju så här en av de här små nationerna. De är väl lite bättre än Gibraltar, men Liechtenstein har spelat 27 bortamatcher genom alla tider i kval. De har förlorat 26 och spelat en oavgjord mot Luxemburg. Så att stackars Liechtenstein. Vi får inte förlora mot dem helt enkelt. Nej, det får vi absolut inte. Men då får vi skämmas. Sen har vi då punkt 2 här, veckans fusk. Vilket jag tycker är alltså en intressant fråga som äntligen liksom kommer upp till dagen. Nu är det ju bilder här som... Ja, vad handlar det om? Som inte direkt symboliserar fusk, det kan vi inte säga, men det är från fotbollsmatcher. Det handlar alltså om fixade matcher helt enkelt. Ja. Det vi kanske lite blåökt har trott att nej, men det finns... Det är lite som med doping, du vet. Men vi svenskar, vi sysslar med sånt. Det finns väl inte i Sverige. Mm. Men det har ju visat sig att det definitivt existerar. Och var existerar det? I vilka sporter? I fotboll framför allt. Men även i basket har det varit ganska mycket. Och det finns säkert i andra lagidrotter också. Och det handlar ju mest om att det numera går att spela på allting överallt. Och i det här fallet så är det väldigt ofta i Asien som man kan spela på den här typen av matcher. Och man kan vinna ganska mycket pengar. Så det är ett faktum att det existerar? Ja, men det är ett faktum att det existerar. Däremot är det otroligt svårt att bevisa egentligen. För att jag menar, om du är målvakt i ett lag enhet och plötsligt så bara släpper du in 2 mål på slutet och alla målvakter kan göra tavlor, det är ju ingen aning. Men man kan ju se på oddsindikatorn att om Landskrona och Falkenberg står 0-0 i paus så höjs insättningarna på att Landskrona ska förlora med 3 mål och mer enormt i paus om att få sluta 4-0 till Falkenberg. Ja, men då, det är ju bevis nog kan man ju tycka. Och då talar vi om liksom miljontals kronor. Men det kan ju också vara så att någon enskild spelare, ett allsens lag, spelar 10 000 spänn på sig själv och kan vinna 50 000, säger vi. Och sen så ser han till så att hans lag förlorar på något vis. Oftast kan det vara en målvakt. Och det här med påtryckningar från de som
de som så att säga ber dem förlora, det kan vara kriminella människor som trycker på och säger att om du inte ser till så att ni förlorar så kan det här hända. Det är mycket sånt som spelar in. Men, och vad gör man någonting åt? Ja, men man måste definitivt göra någonting åt det. Jag vet inte riktigt vad idrotten kan göra, men det är ju kriminell verksamhet, så polisen får på något vis se till att infiltrera. Och sen får man framförallt hålla väldigt stark koll, tycker jag, på när det sker starka förändringar i spelet. Hur utbrett är det? Har man någon koll på det, eller? Är det här något som precis börjar komma upp? Alltså jag tror inte det är jätteutbrett, och det inte när det handlar om stora pengar, men det existerar, och det existerar på ganska hög nivå. Sen ska du inte glömma att du kan idag spela på matcher i division 3 och division 4. Mm. Och det är ju spelare som inte tjänar några pengar. Alltså, kanske tjänar 3000 spänn i månaden, om ens det, får ett par skor. Det är klart att om man sticker till någon där 50-100 000 kronor, så då kan det kanske vara läge att bli lite sugen på att göra någonting. Oj, oj, oj. Ja, det där får vi följa upp. Ja, det är jättetråkigt. Sista punkten här, veckans idrottsminister. Det är ju många som inte ens vet att vi har faktiskt en idrottsminister. Ja, jag vet inte. Han heter ju inte idrottsminister, Gabriel Wikström. Ja, han är något annat, men jag tror att det är inbakat. Ja, det är inbakat. Han är folkhälso- och sjukvårdsminister. Ja. Och så är liksom idrottsminister inbakat i den där. Det är tre riktigt tunga punkter, så att jag vet inte riktigt. Jag är skitförbannad. Jag är jätteirriterad. Ja, jag förstår det. Idrotten är, vi får inte glömma det. Mm. Idrotten är Sveriges i särklass största rörelse. Ja. 3 miljoner människor i Sverige är medlemsanslutna i en idrottsförening. Mm. Sen kan du tänka dig att det kanske finns ytterligare någon miljon som på något vis är aktiv, kör barnen till olika aktiviteter eller är funktionär eller tittar jobbar på sport på TV, jobbar ideellt och så vidare. Det finns ju hur mycket som helst. Det är Sveriges i särklass största rörelse. Och det kan handla om allt ifrån att man bara tränar på ett gym kanske eller att man är väldigt engagerad i en ishockey. Och det är väldigt viktigt. Ja. Då tycker jag att det är nästan en skam eller en skymf mot idrotten att man säger till Gabriel Wikström: du, sjukvården kan du väl ta. Det känns ju som att sjukvårdsfrågorna är ganska stora i det här landet, och det är en ganska tung bit att beakta. Mm. Och så det där med idrotten, kan du inte ta det också på ett hörn? Ska vi ha en kulturminister, jag hatar att jämföra, det är löjligt, så kan vi ha en idrottsminister. Det är ju inte så att Alice Bah får ta hand om sjukvården också samtidigt som hon ska sköta kulturen. Nej. Alltså, förstår du vad jag menar? Det behövs en idrottsminister i Sverige. Det är så pass stort och det är så pass viktigt. Mm. Och vi talar ändå om någonting som engagerar fler människor än någonting annat. Det är möjligtvis Melodifestivalen. Nej, men det har ju också med folkhälsan att göra. Det är ju där själva folkhälsan börjar, absolut. I idrotten och bland barn och ungdomar. Jag tycker att folkhälsa och idrott hör ihop, så jag tycker att vi skulle ha haft en idrotts- och folkhälsominister. Nu, jag vet inte om sjukvårds- och idrottsminister känns inte som att det hör ihop. Sen så är det en annan sak att det räcker ju inte bara att ha en titel som idrottsminister. Du måste ju aktivt arbeta för den. Förra idrottsministern hade ju annat att stå i. Hon tillhörde kulturdepartementet. Men har du hört några reaktioner på det här från idrottsrörelsen? Ja, jag har hört en del och jag har varit ganska engagerad. Jag har skrivit en krönika i Dagens Expressen också om det här, att hur viktigt jag tycker att det är. Så att jag har hört en hel del reaktioner. Och vi har inte så positiva. Nej, alltså oftast tänker idrotten väldigt mycket på sig själva. Men det är klart att hade man haft en egen kraft med bestämmande rätt så högt upp, så hade, vilket jag tycker man ska ha, så är det viktigt. Sen är ju Riksidrottsförbundet som vi har som är en viktig och stark post som fördelar pengar och sådär. Men när vi ska ha en idrottsminister i Sverige, det är klart vi ska ha. Ja, jag håller fullst... Eller vi ska ha en som bara sysslar med idrottsfrågor. Ja, jag håller med dig fullständigt, Patrik. Tack för att du kom hit. Jag ska läsa din krönika, jag tror att den är jättebra. Tusen tack för att du kom hit.